tillbaka till oss. Och särskilt välkommen till dig, Torbjörn. Tack så mycket. Jätteroligt att du är här med din gitarr. Och vi ska snart sjunga och spela lite. Igår så utgick vi från kung Davids bön om att han önskade att Gud skulle gömma honom i sina vingars skugga. Idag så ska vi sjunga en av våra älskade psalmer som är Bred dina vida vingar. Så vi är kvar på det här temat med vingarna som omsluter oss. Den här psalmen är skriven av Lina Sandell år 1860. Och 2 år innan det, när hon var 26 år, så var Lina på en båtresa tillsammans med sin far på Vättern. Och under den här båtresan så faller hennes pappa över bord och drunknar. Året därpå så dog hennes syster och lämnade små barn efter sig. Och de här sorgerna förde Lina in i en brottningskamp med frågor om lidandet i världen. Men det ledde också till en upplevelse av att Jesus var med henne i det svåra. Och att han var den som kunde ge henne kraft och råd i den här situationen. Så vi sjunger första versen. Originalversionen av den här versen så sjöng Lina: Bred dina vida vingar och Jesus över mig, och låt din lilla kyckling få gömma sig i dig. Inspirationen till det kommer ifrån ett tillfälle när Jesus talar om Jerusalem och säger: Hur ofta har jag inte velat samla dina barn så som hönan samlar sina kycklingar under vingarna, men ni ville inte. Lina ville. Hon ville att Jesus skulle breda sina vida vingar över henne, som en höna som skyddar sina kycklingar. Hon var trött och ledsen och hon behövde få vara där hos Jesus och samla kraft. Hur tänker du? Skulle du önska att Jesus bredde sina vida vingar över dig? Att han fick bli din visdom och ditt råd? Jesus säger de där orden om Jerusalem när han är på väg dit för att fira påsk. Någon kommer och varnar honom för att Herodes vill döda honom. Men Jesus är ändå inte beredd att vända om. Han vet att han måste till Jerusalem. Där ska han instifta ett nytt förbund med sina lärjungar. Och han säger att det är ett förbund till syndernas förlåtelse. Därefter ska han gripas och korsfästas. När han dör låter han all vår synd dö med honom på korset. För att vi ska bli fria, rena, befriade. Lina sjunger om det också. Thank you.
sången så vill vi önska dig en fin dag, och så hoppas vi att natten ger dig vila när den kommer.